Välkomna tillbaka. Hoppas att ni hade en trevlig paus. Då leder jag oss in nu på nästa programpunkt och vår första keynote, Ida Östenberg. Bildning som demokratiprojekt i en splittrad tid är titeln. Det är ett stort nöje att få introducera Ida för er som har tilldelats Stora historiepriset för sitt arbete med att nå ut till en stor publik. Du är ju forskaren som också är twittraren och skribenten och en aktiv samhällsdebattör. Till vardags så befinner sig Ida på Göteborgs universitet som docent och forskar i romersk historia, eller hur? Framförallt om politisk kultur och uttryck för sorg. För offentlig sorg, ska jag säga till och med. Det låter så otroligt spännande, så jag tänker att jag kliver av scenen fortast möjligt och låter dig tala. Välkommen Ida Östenberg. Tack så väldigt mycket. Mikrofonen fungerar. Än så länge. Tack för att jag får lov att komma hit. För inbjudan och för det här hedrande uppdraget att faktiskt inleda alltihopa. Och inte minst för att antiken får lov att inleda alltihopa. Som ni ser så ska det handla om bildning som demokratiprojekt i en splittrad tid. Och jag ska prata om bildning och jag ska prata om splittrad tid och jag ska prata om demokrati. Jag ska prata om kulturarv också, om bruk och missbruk av kulturarv. Och alla de här sakerna kommer jag huvudsakligen göra genom att fokusera på antiken. Helt enkelt eftersom det är det jag kan någonting om. Så det kommer att bli prat om Thukydides, om Aeschylus, om Apollo, om Daphne, om Brutus och naturligtvis om Caesar. Om Homeros, om Ovidius, Hillary Clinton, om Platon, Leonidas, George Washington, Frederick Douglass och Medusa. Jag kommer att berätta den förskräckande och fasansfulla historien om en liten pojke som blir nedkastad från Trojas murar till hans mammas fasa. Och den lite mer förvånade berättelsen om hur Barack Obama skarvar en del med sanningen när han står på Akropolis och berättar om demokratins historia. Men framförallt så tänkte jag prata om vilken roll som den äldre historien kan spela i en föränderlig tid. Och varför kunskaper om förhistoria och om antiken då specifikt har relevans både för oss som individer och som samhälle. För att vi ska kunna begripa något om oss själva, något om vår samtid. Kunna förhålla oss till det för att kunna dechiffrera det som sägs i den här snabba tiden. Jag kommer att tala en del om teatern, om teatern i Aten men också om teatern och idéerna med teatern, arenan, teatern som en demokratiplats. Och jag kommer att prata om skolan som kanske är den viktigaste arenan för det här med bildning och kunskap idag. Och så ska jag försöka säga att antiken är roligt också. Och så är det. Så vet ni det innan jag börjar. Jag tänkte jag skulle börja år 2018. Efter Kristus. För då höll jag en föreläsning för en större grupp gymnasielärare i historia och samhällskunskap på en onämnbar plats i Sverige. Och jag pratade om antiken och tänkte istället för att vara så där försiktig och varför ska vi bry oss om antiken? Jo, det kan vara viktigt på. Så tänkte jag, nej, men varför ska vi alltid hålla på att försvara oss? Det är väl de som inte vill ha det långa perspektiven och historia som ska försvara sig någon gång. Så nej, därför ska vi bry oss om antiken. Och så tog jag hjälp av Konstantins finger. Konstantin den stores stora finger. Och
höll ett prat som diskuterade antiken och antikens relevans idag. Varför man fattar mer om nutid och man kan lite grann om dåtid. Och sen efteråt när det var frågor så var det en av lärarna som räckte upp handen och sa: nej, men jag tycker det är bra att barnen idag inte lär sig någonting om antiken. Då kände jag kanske att jag lite hade misslyckats och Konstantins finger liksom kanske ramlade ner åt lite. Men jag blev också faktiskt ganska paff för själva frågan, för att han menade då att antiken är uttryck för en västerländsk kultur och vita män som skriver av vita män och som har skriver av vita män som skrev av vita män och så vidare. En oerhört uppräknelig lång linje. Och det har använts väldigt mycket för att gynna och legitimera imperialism till exempel. Men också för att det kan användas av fel sidor och att man därför är bättre att de inte lär sig alls. Och jag svarade förstås så det ska vara en inkluderande, antiken utesluter inte andra kunskaper och allt det här som är för mig ganska självklart. Men så funderade jag ändå på det där efteråt med lärare som, och han fick ändå en del medhåll, så att det är bättre att vi undanhåller kunskapen för att den i sig kan vara farlig. Säger vi så i en demokrati? Och så tänkte jag på detta igen. När jag läste en artikel i Financial Times alldeles nyligen. Den handlar om Gyllene gryning. Det är ett parti i Grekland som brukar anses vara nazistiskt, nynazistiskt, och som fick 7% av rösterna i senaste valet. Där man naturligtvis går till val på minskad invandring och till och med att uttömma landet på immigranter och sätta upp minor längs gränserna och så vidare. Och Gyllene gryning är ju då ett parti som naturligtvis då i med sin nationalism söker sig tillbaka till sina egna stora rötter och storartade perioder som för dem räknas som både militärjuntan och det antika, som man beundrar då naturligtvis. Aten och Sparta och Leonidas och Platon och så vidare. Man har en flagga som ju liknar en annan flagga. Men där själva motivet sägs vara den grekiska meandern, som är vanligt i den klassiska grekiska konsten. Man använder sig av den så kallade doriska hälsningen. Som om ni har sett en massa filmer så vet ni att det finns något som heter romersk hälsning. Och den tänker inte jag göra här nu när vi spelas in av förklarliga skäl. För att illustrera, men ni vet vilken jag menar. Och det intressanta med den är att den egentligen inte är romersk. Det finns inga källor för att den var romersk. Men genom populärkulturen, genom konst och genom film så förvandlades den till det och plockades upp av fascismen med D'Annunzio och Mussolini och blev så småningom en hälsning som användes eftersom man ansåg att den var romersk. Här, Gyllene gryning, går ett längre steg, då det är en dorisk hälsning förstås, för grekerna var först. Och i den här journalen då, författare som det här nazistiska och väldigt, väldigt ultranationalistiska partiet gillar och gärna läser och använder som bevis för storheten, så ligger då två grekiska författare, Herodotos och Thukydides, som ni möjligtvis minns från någon undervisning eller har stött på senare. Och de brukar kallas båda två egentligen för historieskrivningens fäder, eftersom det är de som skriver historia i ett längre perspektiv, ett längre narrativt perspektiv för första gången. Och anledningen till att de så att säga har en framskjuten plats, det är att de skriver om de två stora krigen i Grekland under 400-talet. Det ena är då det persiska krigen i början av 400-talet före Kristus, och det andra är det peloponnesiska kriget i slutet på 400-talet före Kristus. Och man talar naturligtvis specifikt om då de militära dygderna och Greklands succé på slagfältet. Som ett exempel när det gäller perserkrigen. Perserkrigen handlar ju då om att det persiska riket försöker erövra Grekland. Och man stoppas dels vid Marathon 490, vid Thermopyle, det kända slaget med de 300 spartanerna. Och
samtidigt också vid Salamis där en sjöslag äger rum och där atenarna vinner. Och det här har ju då naturligtvis romantiserats på olika sätt. Det finns en förskräcklig film, 300 Rise of an Empire, som är 300 fast värre. Som jag såg här om kvällen, fast var tvungen att sluta när Artemisia fick ihop det med Themistokles. Och förvandlades till någon hemsk hämndgudinna av sexartat slag. Hon i själva verket var en drottning med stor kompetens och som var den som rådde perserna att inte segla ut där mot grekerna. Fast gjorde de ju ändå, de skulle inte lyssna på en kvinna, vet ni. Ja. Det här gillar ju förstås Gyllene gryning, för att här är det ju då en grekisk makt som slår ifrån sig hotet österifrån. Och just både Termopiler och de andra persiska krigen har ju använts. Det är ju inte något nytt att man använder det här som sinnebilden för västs försvar mot öst. Men här blir det ju också i de här berättelserna om hur perserna kom över havet, så blir det också en liknelse till hur dagens flyktingar kommer. Och hur man då kan använda den här historien för att berätta att vi slår tillbaka barbarerna, som ju grekerna kallade alla som inte pratade grekiska. De pratade barbar. Så det är det ena kriget. Och det andra kriget, det peloponnesiska kriget mot Sparta, är ju också någonting då som man gärna plockar fram, särskilt den mest kända sekvensen i Thukydides historia om kriget. Han är ju känd för en hel del annat som har att göra till exempel med Thukydides fällan. Jag pratade om två stormakter, en ny stormakt utmanar alltid en annan, och då kommer det till slut bli krig på grund av hybris och fåfänga och maktanspråk och så vidare. Men det här Perikles liktal är då en väldigt klassisk bild ur den grekiska demokratin och handlar om hur ledaren i Aten under höjdpunkten då höll ett liktal för att de fallna atenarna varje år efter att man hade krigat. Och där berömmer han då alla de här krigiska bedrifterna, man drömmer och berömmer också det grekiska kynnet och Aten. Så det här är två så att säga klassiska texter som nationalismen då har tillägnat sig och använder sig av. Är det farlig historia? Men jag nu går tillbaka till min lärarfrågan, en fråga som ni förresten inte får lov att ställa efteråt. Ja, det tänker sig då Syriza, som är då Vänsterpartiet i Grekland, avskaffade för 2 år sedan i skolans curriculum läsning av Herodotos och Thukydides, just på grund av att de är farliga, för att det då kan användas i syften som främjar då nationalism och fascism och så vidare. Och det blir naturligtvis ett stort ramaskri. Alltså det är som om någon skulle säga att vi aldrig fick ha Lucia tog med i Sverige, eller fast med då en nationalistisk grundton som gör det hela politiskt mer med sprängkraft. Och man backade så småningom, men fortsätter fortfarande att ta bort de klassiska ämnena från skolan och lägger till det senaste nu att latinet ska bort och sociologi in till exempel. Så det här är som trender och tendenser som hela tiden återkommer. Att man kämpar om historien för att de högerextrema säger att det är vår, vi gör den på det sättet vi ska ha den, och den legitimerar hur vi hanterar det här politiskt, legitimerar vår överlägsenhet och vår rätt till vårt land, medan stå mer åt den vänstra falang säger vi tar bort det helt. Det är för farligt. Hur ska man hantera det här? Ja, man kan ju först fundera på hur antiken som står sig idag. För att de här idéerna om hur alltså att antiken som lärdom och bildning är som på något sätt farligt. Det har visserligen funnits i tidigare tidsålder också, men jag ser det ändå som en ny dimension som är ganska stark idag. Och jag ser ganska tydliga tendenser till att man diskuterar om det ska heta classics till exempel. Är det klassiska, eller ska vi bara prata om det som allmän historia, gå upp i andra ämnen? Det är väldigt specifikt med antiken, eftersom man läser det som en tidsperiod. Det är ju väldigt få andra ämnen som gör det. Så från alla de här hållen, alltså historiemissbruket är ju ett slags som konfrontation med antiken eller hot mot. Eller,
det här talet om att det är farligt i ett annat slags. Det är onödigt onyttigt, och det har man ju också sagt väldigt länge. Alltså hela den här diskussionen med hobbykurser på, i humaniora och så vidare. Att ska du bli där, min lille vän? Det är en klassisk fråga som man har svårt att svara på. Mätbarhetssamhället som den här Jonna Bornemark har skrivit om precis nu, att allting ska mätas. Så att det faktiskt, som jag tycker kanske är det mest intressanta med det, att alltså, hur skriver vi upp att vi har läst 5 sidor Platon och att vi har tänkt kring det? Det kan ju vi inte riktigt göra. Och gör det oss till marionetter att vi måste skriva ner allt vi gör? Jag ska också tänka på att många av de här, alltså det som händer väldigt, på många ställen idag som är väldigt oroande, det har ju att göra med att olika slags regimer i olika länder ganska snabbt stryper tillförseln av pengar till kultur och till bildning. Och det kan man ju också säga att är vi marionetter redan från början, så har vi inte så stort motstånd kvar när de här hoten kommer. Och det är ju i sig ett tecken på att en livaktig demokrati behöver humaniora och bildning. Att man faktiskt kan vara kritisk mot makten oavsett vem som sitter där. Mossigt. Ja. Fast inte så. Elitistiskt kan man säga också att det är. Men jag har numera slutat förhöra min dotters kompisar på den Julia och Claudiska rent länge den i Rom. Så att jag försöker låta bli. Framtid är kanske det, som idén om framtid, så vad ska vi med antiken? Och en av de saker som jag bekymrar mig mycket för, det är alltså att skolans värld numera är ganska infiltrerad av alltså, det här, alltså marknadsföring är en sak, men också att det finns väldigt många hypade skolföreläsare som, det är ju jättebra med IT, det är klart att ungarna ska ha det och lära sig det, men det finns också en aktiv vokabulär som handlar om att lärare inte lärare utan framtidsförutsättare. Och en av de mest anlitade skolföreläsarnas blogg så skrev han också just att man skulle ta bort historia, för att, inte för att det var farligt, men att för att det var onödigt och det var bara en massa hemska saker som hände i historien. Och framtiden är bättre, för den kan vi bestämma över och den ska bli bra. Och en annan sak är också en annan diskussion som oroar mig något ganska mycket. Några av de andra väldigt framstående skolföreläsarna som menar att det är onödigt att lägga så mycket tid på att skriva och läsa i skolan. För att allting kommer ändå skötas via poddar och ljud i framtiden. Och det där är ju farligt tycker jag. Om man nu ska prata om bildning som demokrati, det är ju antidemokratiskt snarast. Vad som än händer i framtiden. Så det är oroväckande, om allt det här försvinner så blir det alldeles tomt. Och då drabbas vi av minnesförlust och det är inte bra för människan. Så om man istället stoppar dit bildning som minne som vi redan har pratat om här och som återkommer. Och också kanske som något som det inte har varit, åtminstone som jag inte har känt för de senaste åren, att det blir en slags motståndshandling mot alla de här sakerna som både är motstånd mot att det missbrukas med historier, motstånd mot att det anses onyttigt och motstånd mot mätbarhetssamhället, motstånd mot det mossiga. Att göra det gamla aktuellt. Att inte glömma våra förfäder, och det gäller ju såväl den nära historien som den äldre. Den där klockan, den ser konstig ut. Jag skulle ha en klocka här så att jag vet hur länge jag pratar. Är det någon som kan hjälpa mig med det? För den är nu 11. Nej, nu blir den bra. Tack! Magic finger. Tack så mycket. Jag blir lite orolig eftersom jag har en tendens att prata på. Som vi alla humanister. Ett sätt som man har löst den här konflikten. Den konflikten som både kom till uttryck av den här frågan som jag fick, men den konflikten som också då kan ses vara ett uttryck för det då som händer i det grekiska just nu. Alltså hur ska man hantera nationalismen när den är inbäddad i den grekiska historien?
Det är en dramagrupp i Aten som har satt upp Thukydides som teater och drar fulla hus. Det stod också om det i den här Financial Times-artikeln. Och nu ska man sätta upp den på nytt och det är fulltecknat redan och har fått stående ovationer. Vad gör man då? Jo, man tar fram Perikles liktal igen och läser det på scen och gör det dramatiskt. Inte genom att hylla det, men genom att berätta det för att berättelsen ska fortsätta. Och för att diskussionen och samtalet, det kritiska samtalet kring den ska fortsätta. Så då läser man vad Thukydides skriver om Aten, om hur de döda unga männen ska prisas för sina gärningar. Om varför Aten är ett sånt fantastiskt samhälle eftersom det är en demokrati. Om att man i Aten älskar det goda och det sköna. Samt att varje annan stat borde ha Aten som en förebild. Och att man aldrig förlorar i krig. Sen fortsätter man. Man slutar inte där. Utan man läser nästa del på scenen också. Man iscensätter nästa del som kommer faktiskt året efter Perikles har hållit det här talet. 430 så kommer det en pest till Aten. Och det pratas om att en tredjedel av befolkningen dör och så vidare. En oerhört grym sjukdom där till exempel Perikles själv dör och Thukydides råkar ut för pesten men klarar sig. Då sätter man upp det som en så att säga motpol mot det här glorifierandet. Vart tar den här hybris än oss om vi går längre? Vad gör vi i krigets situation? Det är ju mycket Thukydides pratar mycket om det. Vad gör kriget med människan? Vad gör makten med människan? Vad får kriget för konsekvenser? Och det är ju högaktuella ämnen där man då på då sätt både kan inkludera själva berättelsen som har blivit skrotad i läroböckerna men också tvingas att använda, att konfronteras med det, den egna historien på scen. Och att det blir en succé, det säger också någonting om behovet av de klassikerna. Jag ska återgå till teatern och säga en del om det. Jag ska först plocka in bara en tanke i samma linje, det här med att kunskap, alltså kritisk reflektion förutsätter ju kunskap, men kunskapen behöver också det kritiska för att vara en del av det här aktivt demokratiska tänkandet. Och det gäller ju till exempel, det är ju väldigt mycket diskussion idag till exempel om statyer, och det är ju någonting som har gått ganska fort från att när jag tittade på de första åren, de här skulpturerna som då är av Bellini och är två stycken som väldigt, väldigt väl skulpterade par. Alltså det ena är då Pluto, en Proserpina, eller Hades och Persefone om man vill. Och det andra är Apollo och Daphne som står då i Rom på ett museum. Och man ser ju ofta den här, liksom, hur han håller i midjan på Daphne när hon håller på att förvandlas till ett lagerträd och liksom hur marmor får liv. Sen efter de här diskussionerna som har varit till exempel nu med MeToo och så börjar nog många av oss att sitta på dem på ett annat sätt. Men vad är detta? Det här är ju som bortförande och våldtäkt. Och vad ska vi göra med den här beundrade konsten då? Ska vi som en artikel faktiskt hävdade i DN när det gäller den konsten som står offentlig utanför kungahuset ska vi, och som också visar liknande scener som faktiskt har våldtäktstema även om det är mycket förskönad form och får en anledning att visa nakna kvinnliga kroppar och etc. etc. Ska vi ta bort dem? Statystrider kan bli väldigt häftiga, det såg vi i Charlottesville för inte så länge sedan. Ibland är det faktiskt berättigat att ta bort en staty, men man ska inte göra det för lättvindigt. Museet är ett skyddat rum, där ska de stå. Men där finns ju också diskussioner, och det vet ju alla ni som är här. Så hur mycket kunskap ska man förutsätta att besökarna har? Hur mycket ska besökaren uppfostras? Besökaren kanske bara ska utbildas och dra slutsatserna själv. Så den är en väldigt, väldigt fin gräns mellan å ena sidan säga att fortsätta att låta detta vara
vackert utfört hantverk. Sätta in det i sin samtida kontext, vad betyder det där? Diskutera ämnet, vad det betyder och hur vi ska förhålla oss till det. Alla de här sakerna måste ju vara med. Och det måste bygga på ett, också någon slags förtroende för den enskilda människans kunskap. Och därför kräver också demokratin en viss kunskap för att kunna hantera också svårigheter. Nu ska jag inte prata mer om det, för att nu ska jag prata om teatern då. Som jag tycker är så väldigt intressant ur massor av olika aspekter. Men detta med att antiken och kulturarvet och humaniora är så utsatt från olika håll och hotad av både kommersiella intressen och finansiella och mossighetsaspekten och farlighetsaspekten. Men antik drama, det sätts upp överallt, världen över, alltid, hela tiden. Och det är aldrig någon som säger att den här typen av pjäser ska vi inte ha längre, för de är utdaterade eller mossiga eller leder ingen vart. Eller. Så de tycks på något sätt skyddade från den här kritiken. Varför är det? Alltså, varför drar Antigone och kung Oidipus fulla hus? De skyddsökande går nu. Aeschylus, en av hans tidiga pjäser, går nu på Kulturhuset. Visste ni det? Hur många visste att förlåt, nu kom jag in i lärartaget. Hur många visste att Aeschylus och skyddsökande spelas just nu i Stockholm? Det gör det. Och det är ju väldigt intressant, alltså dels för att det är ett av de tidigaste drama som egentligen inte har kommit så långt rent dramaturgiskt, men som berättar historien om skyddsökande kvinnor som kommer till Argos för att de ska tvingas gifta sig på Kreta. Och vad gör man i staden Argos? Jo, man har ett demokratiskt möte och diskuterar huruvida vi ska ta emot dem eller inte. Och så småningom kommer man fram till att det är rätt att ta dem. Sen mördar de i och för sig sina män längre fram, men det ska vi inte prata om innan. Men det är ett oerhört aktuellt ämne med folk som söker asyl, eller hur? Och Julius Caesar, som inte är ett grekiskt drama, men som jag bara var tvungen att ha med eftersom jag tycker om Julius Caesar. Inte minst i Shakespeares version. Och det här är bara en bild från 15 mars i Rom där själva dramat spelas upp varje år. Men Julius Caesar går ju också i Stockholm nu. Visste ni det? Hur många visste det? Ja, det är ungefär samma. Jag tänkte gå på den imorgon. Den går på Orionteatern. Och den är också aktuell eftersom den ställer frågan hur ska vi hantera om en person förstör demokratin genom att få för mycket makt. Hur ska vi hantera vänskap, handlar den också om. Men just det här med att republiken eller demokratins eventuella fall på grund av för stora maktanspråk och hur vi andra hanterar det. Det är som en bärande fråga som är högerliknande aktuell. Så vad är det då med teatern som just är en sån här plats som på något sätt får fortgå och som har de här, som ställer de här allvarliga demokratiska frågorna? Jo, alltså delvis är det här med att frågorna alltid är aktuella. Antigone till exempel. Ska man lyda den världsliga herren eller ska man lyssna till det moraliska, sin moraliska ledstjärna? Det beror på. Det kanske inte finns ett enkelt svar. Och det är det som är en av poängerna. Det finns inga självklara svar. En intressant sak är just nu är också att det är en tydlig tendens att man söker sig till de klassiska författarna. De här böckerna som är förlängningar eller utvikningar eller idéer eller inspirerade av Iliaden och Odysséen, det är de som har kommit ut bara i år. Det är en tydlig trend att man håller på att återgå till klassikerna. Och det attiska dramas, just detta med att det inte ger några färdiga svar. Men sen är det också med själva det historiska sammanhanget som var i Aten. Och som just kan få oss fundera på vilken roll teater, vilken roll bildning kan ha i demokratin. Och då kommer vi in på demokratin i Aten som man idag kanske huvudsakligen pratas om. Att den inte var fullständig, det vet vi väl alla, att
mina slavar hade inte tillträde till demokratin. Kvinnor var inte medborgare och alla som bodde runt omkring Aten var det inte heller. Så det är en ganska liten, 30% pratar man om, eller ibland till och med bara 10 som är medborgare. Men 30% är kanske en rimligt antal. Men man glömmer också bort att säga att demokratin i Aten var revolutionär. Eftersom den inte bara handlade om rättigheter utan också om skyldigheter. Alla medborgare var tvungna att delta i demokratiska samtal och var tvungna att ta poster inom olika slags jurys eller andra ämbeten. Kanske är det behöver inte vara en inspiration från just Aten, men idén om att göra någon form av medborgerlig period så som deltagande med en aktiv demokratisk som kommunal rådsförsamling eller vad som helst är någonting som man ska fundera på när vi talar om en hotad demokrati. Att deltagandet gör, om du har skyldighet så måste de också vara med och fatta besluten och då är du också ansvarig för dem. Det är en annan sak än att stå utanför. Sen en sak som visar hur radikal demokratin i Aten var, det är ju det här med ostracismen. Alltså att man tog på krukskärvor och ostraka och skrev namn på den personen som man ansågs behövde skickas i exil ut från staden. Och här är det just Temistokles, han den stora hjälten från Salamis, vars namn helt enkelt står där. Det står Temistokles, Neokles son. Där är det folk som har skrivit ner och Temistokles blev faktiskt exilerad från staden fastän han hade varit en stor krigshjälte. Så det på något sätt också tyder på det radikala brott mot den tidigare typen av sätt att regera ett samhälle som demokratin faktiskt innebar. Och ibland kan man ju skoja lite om att det kanske skulle vara bra att ha sådana krukskärvor i regeringsbildningar och så, men jag kanske inte ska ta det så långt. Och sen är det med teatern. Drama och demokrati är nära sammanslutna, nära sammankopplade. Alla grekiska, atenska medborgare var tvungna att gå på teatern. Det var inte bara en rättighet, det var just en skyldighet. Man ordnade festivaler en gång om året på Dionysos-teatern. Och där diskuterades och lades fram pjäser som var högerligen aktuella och som ifrågasatte den egna demokratin. Ta till exempel detta. Perserna 472. Man vinner vid Salamis. Hotet från perserna är borta. Man firar att man har överlevt. Det här är liksom den stora, stora segern i Grekland. Alla personer går till teatern i Aten. Inklusive personer som nästan alla i sin familj har förlorat någon i kriget. Man sätter sig ner och tvingas se på en pjäs som handlar om just slaget vid Salamis. Men är placerad i Persien, i Susa. Och berättar om den fasansfulla nyheten sprids till drottningen i Persien. Och berättar också om så hur kriget tedde sig för den andra sidan. Det är revolutionerande. Att ifrågasätta sin egna stora seger och vända blicken mot den andra. Eller Euripides Trojanskorna efter att Aten 416 har angripit ön Melos i arkipelagen och sagt till dem att ni får antingen vara med oss eller emot oss. Är ni emot oss? Om ni inte går med på vår sida kommer vi döda er. Det gör man också. Man har kommit så långt så att man anser sig ha ett imperium i den här tiden och anser sig kunna göra som man vill. Det är makten som bestämmer sig i Tukidides i den meliska dialogen. Året efter sätter Euripides upp Trojanskorna. En pjäs som visar hur det går på en plats som är intagen genom krigisk invasion. Och sätter perspektivet ifrån kvinnornas och barnens sida. Det är de förlorade kvinnorna, de förlorade barnen som berättar hur deras män har blivit dödade, precis som på Melos, och hur deras
de själva ska bli bortslussade i sex, som sexslavar, och hur deras barn ska dödas, som till exempel Andromaches son då, Astyanax, där Euripides skriver: barnet mitt, du gråter som om du förstod. Du håller fast i mina kläder som en fågelunge. Du vill söka skydd in till vingen. Du har ingen far, nej. Hector stiger inte upp ur jorden med sin lans och räddar dig. Ett fasansfullt förfärligt fall från Trojas mur ska knäcka nacken på dig, har de räkat ut. Mitt lilla barn, att krama dig är ljuvligt. Huden doftar underbart. Förgäves har jag ammat dig och vakat över dig. Jag kysst din mor, lägg dina armar runt min hals och dina läppar mot min kind den sista gång. Ni greker räknar ut barbariskt grymma ting, och varför dödar ni nu ett litet barn? Året efter att Athenarna gjort precis detta. Detta är teaterns kraft. Den här personen som ledde den grekiska teatern och instruerade teatersällskapet inför varje uppsättning hette Didaskalos, lärare. Och Michael Scott menar att man kan se det som en lärare även i demokratiska frågor, eftersom man tvingas att sitta på den här platsen och aktivt och både känslomässigt och med analytisk förmåga bevittna. Så inte bara den egna platsens goda sidor segrar, utan också dess misslyckande. Det är som om vi skulle ha gjort filmer om Dresden efter andra världskriget. Inte bara om väldigt, väldigt svartvitt berättade filmer om, som entydigt pekar ut de onda och goda, där de allierade enbart är de goda, utan även funderat över misslyckanden och problematiken. Det gör vi inte. Vi vet inte ens att de allierade bombade Pompeji. Det står inte i några guideböcker. Det är utraderat i historien. En demokrati, som en stabil demokrati, måste våga ifrågasätta sig själv. Så om bildning nu är ett demokratiprojekt, vad gör då antiken i detta, om vi ser alltihopa som en didaskalos? Jo, den bryter samtidigt åsiktsfixeringen. Den begripliggör människans villkor i ett långt perspektiv. Vi ska inte glömma att det är lustfyllt att lära sig. Att det också ger viktiga verktyg. Att antiken är en historisk period har jag bara satt dit för att vi inte ska glömma att den är viktig och intressant för sig själv och inte bara för vad den säger nu. Det är viktigt att kunna kritisera missbruk och inkludering, delaktighet i de stora berättelserna. Och jag tänkte jag skulle säga, jag ska ta upp några sådana här punkter lite snabbt, där man kan se just hur de långa linjerna löper från antiken in i vår tid. Och sen ska jag återgå till att säga ett par ord om bildning. Homeros. Jag har redan berättat detta egentligen delvis. Den här explosionen av böcker som anspelar på eller berättar vidare historier om utifrån den homeriska grundberättelsen egentligen, det trojanska kriget. Allt från naturligtvis dramerna, de antika dramerna, de är egentligen fortsättningar på Iliaden och Odysseen. Penelopeaden av Margaret Atwood, som för första gången ger kvinnan någon röst. The Silence of the Girls, som är helt ny och handlar om Briseis, som ju var en gåva som gavs Achilles. Den berättar utifrån hennes perspektiv, vilket faller sig väldigt som lämpligt också efter MeToo och efter FN:s fredspristagare i år, som ju handlar om utnyttjande av kvinnor som krigsfångar. Kalifatides bok om Troja till exempel, som jag fått goda recensioner. Eller Delek Walcott, Nobelpristagares Homeros. Jag tycker det är viktigt att lära ungarna någonting om detta. Dels för att det är storartad litteratur, för att den sätter smärtpunkten i vad som händer i mänskliga konflikter och i krig. Att den talar om vad som händer när man flyr, och den talar om vad som händer när man drabbas efter kriget, och det talas om vad som händer när man drabbas genom att tvingas vara på slagfältet. Det är också viktigt för att vara en del av de här berättelserna.
Alltså det ingår ju i någon slags det här med innanförskap och utanförskap. I den här stora strömmen av nya böcker. Om man inte begriper någonting och inte förstår vad det är, då är man utanför eller exkluderad. Det behöver inte betyda att man kan allting om och mer oss. Men kan åtminstone veta vad det är. Och Videos är en annan sån person som vi delvis redan har nämnt. Och det kan ju vara roligt ibland när man går i Stockholm. För då undrar man lite. Jag har fortfarande inte fattat. Det var tusan en poet som skrev under Augustes tid och som blev exilerad till Svarta havet. Och som skrev fantastisk poesi. Har med bygg och fasad att göra. Men det kanske bara låter stabilt. Colosseum är ju förresten en tandläkare. Så det är ju också lite konstigt. Men förutom det så är det ju sånt här. Peter Bruegel, den äldres målning. Där man kan se, man tittar jättenoga för att allting pågår i ett stort landskap och folk håller på och plogar och det är en vandrare och en fiskare. Någonstans där. Säger det splash. Man ser ett par vita ben bara som sticker upp. Vem är det? Ikaros. Ikaros har fallit. Han flög för nära solen. Men det mest märkvärdiga med den här teckningen eller målningen är att ingen bryr sig. Alla bara fortsätter göra sina vardagsrörelser. Det finns en dikt av Orden som berättar om just det här. Hur det borde vara en stor händelse att det faller en pojke ner i havet och drunknar. Men att allting ändå bara fortgår. Här går ju linjen både tillbaks till Ovidius och myten. Den kan som diskuteras på alla sätt. Vad händer när man flyger för nära solen? Men idag också naturligtvis. Vad gör vi när ännu en pojke drunknar? Ibland reagerar vi när det kommer en bild. Men ibland säger det splash och vi bara fortsätter göra våra saker. Det är också de långa linjerna. Liksom Perseus som också dyker upp hos Ovidius och som hugger av Medusas huvud. Medusa är ju en liten kul monster kan man tycka. Tills man får veta att hon blev våldtagen vid Poseidon i Athenas tempel. Och Athena blev så förgrymmad så att hon straffade Medusa. Och istället för hennes vackra hår så fick hon ormar. Hon kunde förvandla folk till sten. Perseus, hjälten, är den som hugger av huvudet på henne. Och i Medusas gestalt kan man då stoppa in alla kvinnor som är obehagliga eller tar för mycket makt och plats. Angela Merkel eller suffragetterna eller Hillary Clinton. Det här användes ganska mycket inför valet, presidentvalet, de här typen av bilder. Life is a bitch, so don't vote for one. Och så en sån här bild till. De säljs till och med som kommersiella produkter med det här huvudet, Hillary Clinton som Medusa. Man kan köpa det på Cecil. Det är helt otroligt. Platon, gammal vit gubbe. Gillade inte demokratin av diverse anledningar. Han såg att det var ett mobbmeld och dessutom så hade de dödat Sokrates. Men hans syn på demokratin var avgörande långt fram i tiden. Det är ju först på 1800-talet som demokratin, vi tror att det är, vi tar det för given. Det är klart att vi ska ha demokrati. Men det är först på 1800-talet som det blir en politisk ideologi som man tycker är den rimliga. Och det beror bland annat på att grundlagsfäderna i USA, de hade läst Platon och de hade läst de andra antika tänkarna. Och de såg problemet med demokratin. De skrev inte in demokratin i amerikanska konstitutionen, det står ingenstans. Så när Obama står på Akropolis och säger att founding fathers visste att Pericles höll tal här, som jag gör nu förresten. Och det går en direkt linje från oss här. Vi amerikaner idag bakt till de här i Aten, så hade han fel. I Rom i USA ägnade man sig åt att försöka applicera bilder från Rom istället. Därför det finns ett kapitolium, det är därför det finns en senat. Det är därför det finns vita statyer som den här av Washington. Där han, det är inte världens vackraste bild på honom, man ser ganska inte, det är liksom själva vinkeln, men
Den här stubben som han står och lutar sig mot, det är en så kallad faskes. Ett spöknippe. Alltså den här. Som man hade i antikens Rom och som ansågs vara en symbol för friheten. Och friheten passade ju bra in på Liberty, som passade bra in på den amerikanska republiken. Överallt i USA, gå till representanthuset. Faskes, se på Lincoln-statyn. Vad håller han i händerna? Faskes. Vad är faskes mer? Det är ju symbolen för fascismen. Det är därifrån ordet fascism kommer. För att spöknippe var ett våldsverktyg och man vill återknyta till antika Rom. Men det är så mycket mer. Det är inte så enkelt som det ser ut. Med kunskap om de långa trådarna så fattar du varför den här symbolen är både representanthuset och på Mussolinis sigill. Sparta, Leonidas, han som med de, enligt myten de 300 spartanerna hindrade perserna från att ta sig över passet i Thermopyle. Hjälteförklarad, varje år går Gyllene gryning dit och håller tal vid hans staty. Och den här får du inte ha med, sa min son till mig. Det är en gammal mim. Själv tycker jag att de andra bilderna på mitt föredrag var mer äldre. Men det är ingen som gillar, du kommer inte få några kompisar mamma. Ingen som gillar en gammal mim. Men allt det här rör egentligen samma sak. Alltså bilden av återigen det här med väst mot öst. Symboliserat i det spartanska. Platon gillade ju Sparta mycket mer. En totalitär stat där man sätter ut missbildade barn. Där man sysslar med etnisk rensning. Där man krigar på lek mot sina slavar varje år för att kunna döda någon. Där man bygger upp ett militärt totalitärt samhälle. Det har blivit en stor säljare inom... det har alltid varit, alltså fascistoida ideologier har alltid gillat Sparta. Men det har också tydligt nu genom alt-right-rörelsen att Sparta är högaktuellt. Till exempel Steve Bannon ska sägas ha Sparta som sitt lösenord på datorn. Ska alla veta det? Han kanske ändrat det sen där. Sparta 300 är det nu. Ja. Ja. Just det här med alternativhögern är en sak som uppmärksammas mycket mer för att alternativhögern, särskilt på nätet, använder det antika. Och det har blivit en stor, det vet ni, ökning i hatbrott och så vidare den senaste tiden. Det startas både skrivböcker böcker och det startas tidskrifter som försöker delvis mota det eftersom man ser då hur både Sparta men också Rom, alltså Richard Spencer vill starta en etnostat i Europa. Byggd på den romerska rikets idé. Och naturligtvis är det den vita mannen som ska försvara det europeiska. Det gör också att debatten har blivit helt upphetsad. Till exempel en sån självklar sak som att de antika skulpturerna var målade. Vilket de flesta vet och har vetat i hundratals år. Till exempel nyligen, alltså allting ska vara vitt. När den vita rasen ska leda så måste också skulpturerna vara vita. Det får inte finnas tillstymme till färg. Jag har en kollega som skrev om det här i en artikel. Hon blev mordhotad. En annan kollega som skrev om ett BBC-klipp där man ser en svart man vid gränsen i Storbritannien. Det uppmärksammades av någon av de här större spridarna av det alt-right-budskapet. Hon blev också mordhotad. Så självklarheter att göra. Hur ska vi ställa oss till det här? Ska vi bara låta extremisterna tar över även kunskapen. I det här ska vi också naturligtvis fundera på att det inte bara gäller Aten och Rom utan också de omkringliggande områdena. Och det skulle jag kunna hålla en hel föreläsning om, men det blir jättefort eftersom tiden går. Men den här Lamassu-figuren var ju en av de figurerna som blev nedmejad av IS. I attacken mot Mosul. Och som protest har nu en konstnär satt upp på The Fourth Plinth på Trafalgar Square. En sån här figur som är gjord av daddeloljsburkar. För att även protestera samtidigt mot invasionen av Irak. Och förstörelsen av museet i Bagdad 2003. Där förstörde både daddelpalmsodlingen och industrin. Men även så försvann stora mängder antal föremål och det är ju någonting som europeer också har gjort tidigare så hotet kommer från väldigt många håll
Men antiken, om antiken ska vara inkluderande, så bör vi även titta på andra områden än bara det grekisk-romerska. Så jättesnabbt om bildning nu. Yeah. Man blir inte god. En del säger att vad ska vi med bildning till? Man blir inte god. Nej, det blir man inte. Men man blir fri. Till exempel visste den här mannen det, Fredrik Douglas, som var slav, lärde sig, utbildade sig, drev utbildningsfrågor som det viktigaste för den kampen mot slaveriet och frigörelsen. Inkludering, att vara en del av samtalsämnet, att inte vara utanför. Att vara en medborgare som både, alltså att demokratin både innebär att bildning ska vara alla till del, inte bara de som har kulturellt kapital hemifrån. Men att man också, demokratin kräver en viss bildning om du ska ta avgörande beslut. Bildning för kritisk tanke, och motståndet har jag redan pratat om, och nu kommer sista bilden. När det gäller skolan, jag ska bara sluta med den och säga att det finns ju väldigt, väldigt mycket att prata om det, och det finns några oroväckande tendenser för mig som antikvetare, till exempel att bara 0,8% söker sig till det humanistiska programmet, vilket gör att det är svårt att kanske tillfredsställa behovet av personer som kan de antika språken i nästa generation. Mer problematiskt är den ökade skolsegregationen. Har vi tagit den här, precis som vi har tagit demokratin för givet, har vi tagit bildningen och skolan för given? Är det inte så att vi måste kämpa igen för att alla människor ska få tillgång till samma typ av bildning? Är det till och med så att universitetet har en uppgift här? En fjärde i så fall, vi har lite för många uppgifter. Så som mina antikvetare kollegor i England till exempel, som driver ett antal projekt för att bryta klasskillnaderna och komma ut till olika typer av skolor och lära den historiska bildningen och den klassiska bildningen för att den ska vara där för alla. Och jag tänkte sluta med det. Antiken är visserligen en linje bakåt, men det är forwards vi ska gå. Forwards with classics. Tack så mycket. Tack så otroligt mycket, Ida. Spännande. Och varför intressant. Hade jag inte 2 timmar? Ja, eller hur? Nästa gång. Jag vill välkomna upp på scen Henrik Berggren och Carl Heath. Så fortsätter vi samtalet utifrån det du nu har inspirerat oss att reflektera vidare kring. Och jag tänker nästan att vi kan samlas allihopa här, så står vi nära varandra. Ja, här. Ida ser så här. Nej, du kommer med också. Ja. Jag tänker att jag börjar med att introducera herrarna här. Då har vi ju Henrik Berggren, som vi känner till som historiker och författare. Och du har skrivit en rad böcker, varav den senaste publicerade är Landet utanför, Sverige och kriget 1939-1940. Och den har blivit omtalad redan, vad säger jag. Kul. Och så har vi också Carl Heath här, som är här i egenskap av regeringens särskilda utredare för att värna det demokratiska samtalet. Ja. Jag börjar med att ställa en fråga till dig här. Det här låter jättespännande. Särskild utredare för att värna det demokratiska samtalet. Vill du berätta lite kort vad det uppdraget handlar om? Det kan jag absolut göra. Det uppdraget är ett särskilt utredningsuppdrag som jag har fått och som handlar om att leda en nationell satsning på medie- och informationskunnighet. Och tanken med den här utredningen, det är en 2-årig utredning, och den syftar till, egentligen kan man säga, grovt yxat 3 saker. Det handlar om att se hur vi kan öka demokratisk resiliens, förstärka kunskaper kring medie- och informationskunnighet med särskilt fokus på desinformation, propaganda och näthat. Och arbetsmässigt så handlar det om att förstå och se vad vi gör, lägga fram förslag på saker och ting som det offentliga och andra aktörer inte gör men som vi borde göra, och sen jobba folkbildande, kan man säga.
När kommer den här vara klar? När får vi ta del av resultatet? Arbetet kommer ske löpande i hög grad. Det är viktigt att säga att i mitt kommittédirektiv så är det inte tanken att jag kommer vara tyst i 2 år och sen lägga fram en SOU som ni kan ta del av. Utan en stor del av arbetet kommer handla om att jobba successivt och löpande och vara interagerande och träffa, möta, interagera och förstå och skapa bättre förutsättningar för området. Tack. Fortsätter med en fråga till dig. Du jobbar ju uppenbarligen med väldigt dagsaktuella frågor. Hur ser du på förutsättningarna för att tala om de långa perspektiven som Ida talar om? Kan vi göra det i balans med att tala om det som är dagsaktuellt eller behöver vi fokusera mer på det som sker här och nu? Vad tycker du? Alltså jag ser ingen skillnad där egentligen. Det går inte att särskilja det ena från det. När jag lyssnade på dig så blev jag så glad. Jag har precis ägnat kanske 60 timmar den sista månaden i Aten. Men digitalt. För en månad sedan så släppte Ubisoft ett nytt spel som heter Assassin's Creed Odyssey. Det har sålt i 10 miljoner exemplar på en månad. Det är det bästa släppet för Odyssey, eller för Ubisoft på 10 år. Och i det här spelet så hängde jag häromdagen med Herodotos. Och jag blev lite så här, för i spelet så säger han att han föddes på Samos. Och det tror inte jag stämmer. Nej. Utan han kommer ju någon annanstans ifrån. Min rasin, Alcanassos. Ja. Men det är ett typexempel för mig på liksom, om man nu pratar med informationskunnighet och var vi befinner oss idag. Det är 10 miljoner primärt unga personer som tar del av hela Atens värld idag. Just nu. Det är enormt fascinerande. Jag kan verkligen rekommendera att kasta in i världen. Men kunskapen om historia i det fallet medieras av ett bolag som är spelutvecklare som naturligtvis i det här fallet verkligen har ansträngt sig på många sätt för att försöka skapa en god representation, men deras syfte är naturligtvis att göra ett bra spel. Och det här, så för mig så är det inte här en fråga om då och nu, utan det här hänger liksom och vävs ihop i vår samtid, och där en medieinformationskunnighet idag är så mycket olika saker och kräver, precis som du var inne på, en relation både till dået och nuet. Mm. Och det är en utmaning. Mm. Tack. Henrik, dået och nuet. Du är ju historiker, så att jag vill ju dels be dig reflektera ur ett historiskt perspektiv på det som Ida just har sagt. Men det sägs att den som kan sin historia också känner framtiden bra eller någorlunda bra. Så att jag tänkte också be dig vara oraklet i Delphi och säga lite om demokratins förutsättningar i framtiden. Men gärna först historiskt perspektiv. Senare kanske jag tvivlar på i och för sig. Men ja, jag kan ju bara instämma och göra vågen fullständigt. Idas föreläsning är ju exemplarisk i att gestalta hur man hanterar historien. Det vill säga att vi kanske inte kan lära av historien i den meningen att man kan plocka fram några enkla sanningar. Men vi kan tänka med historien. Att vi använder historien hela tiden för att reflektera. Där finns det ju, tror jag, där kanske bara att skära kakan på lite annat sätt än vad Ida har gjort nu precis här. Men man kan ju reflektera. Så Nietzsche, filosofen, gjorde ju en klassisk indelning i vad för slags olika historier det finns. Det handlade i 3 kategorier. Alltså en var monumental historia, en var emancipatorisk historia och en var antikvarisk historia. Och tar man de här 3 var för sig så tror jag att de faktiskt fångar de olika sätt som vi förhåller oss till historien på. Man kan ju uppfatta det monumentala som det förljugna, det heroiserande, men jag gör nog inte riktigt det. Jag tänker mer att det handlar just om det här existentiella, moraliska historien. Att vi faktiskt tittar på vad individuella personer har gjort, hur de har reagerat i situationer som är likartade. Och att vi så att säga reflekterar oss i dem. Och att de så att säga står för det förflutna som någon slags exempel, både dåliga och goda. Det emancipatoriska fångar ju någonting som faktiskt då kommer till uttryck i den där läraren som ställer frågan. För vad han säger är att historien är ju bara en blodig likhög. Varför ska vi syssla med den? Vi ägnar oss alldeles för mycket att tänka på det förflutna. Vi måste ju försöka ordna upp det för de människor som lever nu. Vilket är en rimlig hållning på många sätt. Men
som Nietzsche skulle säga, tror jag att det emancipatoriska kräver ju faktiskt att man vet var man är på väg ifrån. Och där finns den här drömmen om att befria oss från historien. Och det är ju, det är så att säga de långa perspektiven i ett annat. Inte meningen att antiken är liksom en färdig period som ligger där bakom, utan någonting som så att säga är del av en lång process som leder oss framåt. Vi kan diskutera om vi tror på detta, om vi tror på att det finns någon rörelse i historien. Men det är frågor vi måste reflektera över. Och sen slutligen har vi det här antikvariska. Och det kan ju låta lite, kanske inte det här sammanhanget, men för många människor låter ju antikvariskt kanske lite dammigt och torrt. Men alltså jag ser det faktiskt som de dödas demokrati. Mm. Alltså att de människor som inte finns längre måste få en röst. Jag tänker nog som historiker att också där har jag en uppgift. Att påminna dem som lever nu om att det funnits andra människor som också har trott att de har levt i nuet och upplevt det. Och det är först då vi kan börja använda historien på något förnuftigt sätt. För att problemet är när vi reducerar historien till färdiga små lärdomar. Typ, om vi inte invaderar Irak så kommer det bli som München 1938. Det var ju otroligt förekommande argument. Att liksom, om man gav efter för Saddam Hussein så var det precis som med nazismen. Och så liksom, det där förledde ju alltså en hel generation beslutsfattare i USA. Och så tänker man så här, men vänta nu, om ni hade kanske läst Machiavelli till exempel och tittat på vad han säger om hur man ska hantera en ockuperad nation. För vad Machiavelli säger är att det är lika bra att döda allihopa, för människor gillar inte att bli ockuperade. Så hade man kanske kunnat ha haft en förnuftig diskussion om vad man skulle göra. Men problemet är ju liksom att allt detta kräver en slags tät kunskap om historien. Och där har vi ett verkligt problem. Trots att jag är modern historiker så står jag helt bakom detta att vi måste stärka antikens ställning. Men problemet är ju att det kräver verkligen mycket kunskap för att göra det. För risken är att man bara sitter och plockar russinen ur kakan. Det krävs en person som Ida som verkligen kan visa liksom, att de olika gör det komplext. Och där har vi en jättestor uppgift. Tack. Mm. Konsten att använda historien på ett förnuftigt sätt. Vart ska då det bildande och kritiska samtalet pågå? Behöver vi fler teatrar, tycker ni, eller ska vi utöka samtalet till fler arenor? Vem vill kommentera? Carl kanske? Alltså, jag tänker så här att jag tror inte det handlar så mycket om många arenor, men det handlar om spelvillkoren på vilket de arenor som vi redan har. Liksom, hur ser de spelvillkoren ut där vårt demokratiska samtal äger rum? Och där tror jag vi bara de sista 5, 7, 10 åren har sett en ganska stor förskjutning. Alltså, för både vad gäller teatern i det fysiska rummet och samtalet på gatan och på torget är ju omgärdade av en i Sverige en svensk yttrande och åsiktsfrihetstradition som har flera hundra år på nacken och som så att säga blir gränssättande för hur vårt samtal går till. Men på ganska kort tid så har vi också skapat nya arenor, ganska många digitala arenor där mycket av vårt offentliga samtal idag äger rum, men där spelvillkoren inte med självklarhet sätts av svensk lagstiftning utan av den ägare till den plattform på vilket vi väljer att kommunicera. Och det gör ju att våra spelregler för vem som säger och vad och när och så vidare, den komplicerar. Jag kan bara ta ett jättetydligt exempel. Hur många här är på Facebook? Hand upp. Har du en Facebook-konto? Ja, det är några stycken. Hur många av er har läst användarvillkoren? Hand upp. Några stycken. Någon som kan använda kapitlet 4.6? Nej. Där talar Facebook om att har du begått sexualbrott så får du inte vara med. Mm. Alltså, även om du är friad i domstol så får du inte ha ett Facebook-konto om du har den brottsbakgrunden. Och det är en annan syn på yttrandefriheten än den vi har i Sverige. Så när det kommer till just liksom, ytan på vilket det offentliga rummet går till så har vi väldigt mycket frågor att ställa oss och väldigt lite svar just nu. Vill du kommentera snabbt? Ja, jag är nog inne lite på det här att jag tror att universitetet, den här fjärde uppgiften som Ida pratade om, är viktig. Just därför att alltså, det finns ett enormt intresse. Det är tacksamt att vara populärhistoriker idag, kan jag meddela. Det finns ett enormt intresse. Alltså, man tittar på böckerna som kommer ut, fantastiska populärhistoriska verk. Det finns ett starkt intresse, men
det här intresset är egentligen beror ju det också på att folk faktiskt inte vet så mycket om historien. Och då är det ju för sig bra marknadsmässigt för oss som jobbar med det här kommersiellt i någon mening. Men det är också oroväckande. Och där tror jag att just problemet är att med universitetet att det har blivit så specialinriktat. Och inte minst har de här så att säga systemen som premierar vad man ska ägna sig åt gjort att man har blivit sämre på att sprida kunskap i svenska. Och för, inte minst när det gäller lärarutbildningarna och få ner det i skolan på ett tydligare sätt. Alltså jag tycker att historien har blivit väldigt tillbakaträngd. Inte minst precis så där som Ida beskriver, liksom just att det är så mycket nutid som ska in hela tiden. Och det är lite bedrägligt, för att det är som att man måste uppfinna sakning på nytt. Du får ursäkta här, men de här bokstäverna du hade där, jag skulle säga att lite historieundervisning så har du allt det där klart för dig, att världen är föränderlig också. Du behöver inte hitta på nya konstiga ord för att göra det, om människor har lite grepp om historien. Och problemet är att det är så många charlataner som verkar i den här branschen med olika typer av, jag menar, om det nu är från Jordan B. Peterson till vem det nu är, som liksom stormar in här. Och människor har ett behov av att reflektera över sig själva i ett existentiellt historiskt perspektiv. Men det liksom är så många som utnyttjar detta på ett felaktigt sätt. Tack. Vi ska alldeles strax släppa in ett par publikfrågor. Men jag ställer en sista fråga som jag vill ha ett snabbt svar på. Carl, vet du hur det står till bland dagens unga i inställning till demokratin? Skiljer den sig från hur den äldre generationen ser på demokratin? Det finns tecken som tyder på att yngre personer idag, eller äldre föräldrar, men idag om man backar bandet så är en yngre generation idag mindre angelägen om att värna demokratin som det statsskicksform som man tycker är bäst. Så när man frågar en britt eller amerikan eller sådär, vad är det bästa statsskicket idag, eller hur ska landet styras och sådär, så i högre grad idag än tidigare så kan man tycka att en stark man är en bra grej och så vidare. Och där kan man ju, tycker jag, dra mycket liksom reflektioner kring liksom kopplingen till historien och vad vet vi om vad som händer i relation till hur det är idag och hur ser mitt eget liv och min bakgrund ut i relation till vilka slutsatser jag drar. Och så nej, det är beklämmande det faktiskt, och svårt och väldigt utmanande både för skolan och samhället. Ja, en stor utmaning. Tack. Nadja, har vi någon publikfråga du vill lyfta? Ja, ni har lyckats vara simultana. Både lyssna och skriva flera av er, och frågorna har strömmat in. Vi har en fråga till Ida. Mm. Så här lyder frågan. Kan du se en fara på grund av antikens historiebildning att man lyfter fram just antiken framför andra historiska perioder och kulturers historia? Och frågan, ska vi se här, ställs av Daniel Salén till dig. Det var ju lite grann den frågan som jag började med. Ja, kanske... på ett sätt. Jag skulle säga att problemet är att den inte... Alltså, om vi tittar på den svenska sammanhanget så är ju inte antiken framlyft överhuvudtaget. Så vi studerar ju nästan inte antiken i skolan. Så det är ju bristen på kunskap. Jag menar, som var studerade vi i skolan andra världskriget, och det kan vi ändå inte. Så, alltså, förlåt, nu lät jag verkligen krass. Men om det hade varit så att vi hade studerat antiken på andra perioders bekostnad, då hade den frågan varit rimlig att diskutera i det svenska perspektivet. Det gör vi inte. Jag ser att det pågår stora diskussioner just nu, som sagt, särskilt i England och USA. Där man också har, särskilt i det brittiska, har ju mycket, mycket större klasshierarkier, och det innebär ett politiskt ämbete om du har gått på Eton, och samtidigt Boris Johnson liksom rabblar Iliaden från scenen. Men det gör honom kanske inte till en bättre politiker. Men det ger ett företräde framför andra. Så i det sammanhanget så är de frågorna ytterst relevanta. Jag tror inte på exkludering. Alltså det finns ingen anledning att slänga ut barnet med badvattnet, utan studera den äldre historien. Vi är väldigt präglade av den äldre historien, den antika historien, och även inte minst hur andra perioder däremellan har sett på antiken. Och
Det har inte bara med att gilla det eller inte att göra, utan det har med just den här förståelsen att göra. Att begripliggöra nuet genom de här olika trådarna som löper som väldigt, väldigt långt. Och om jag bara får koppla ihop det med det du också var inne på, så alltså, tror jag dels att man ska ha alltså, det offentliga samtalet i form av olika debatter som är på tv till exempel är också väldigt nutidsfixerade. Då pratar man till exempel om valet i USA, så sitter det ett antal journalister som har i princip samma expert om kunskap om USA och pratar om historien, går den kanske tillbaka 20 år högst. Men det finns ju, det längre perspektivet är ju också intressant i de här sammanhangen och kan ge ett djup. Eller ta de här ohyggliga dåden nu i Pittsburgh och antisemitismen som är på framväxt. Det är ju inte enbart kopplat, så vi har en tendens att bara se då som, ja, andra världskriget och de fasansfulla utrotningarna som hände då. Men bilden där är ju också komplex, och det här är trådar som löper tillbaka. Så Dreyfusaffären borde vi prata mer om. Babi Yar borde vi prata mer om, och vi kan gå tillbaka ända till Titusbågen och se hur judar behandlades under romersk tid. Så att det har ju med att motverka de här förenklade bilderna som är, de är så lätta att göra populism och åsiktspolarisering av, och så ska man heja på ena sidan. Oftast är det ju inte så. Jag menar, och jag tror en sak som vi... Hur länge får jag prata? En sak som vi som håller på med historia och håller på med den här typen av vetenskap är väldigt duktiga på, och som jag tror att vi måste prata mer om i offentligen, det är inte bara som att som det här med fake history, fake news, och säga det på det sättet, utan att det handlar om det här som frågan som har ställts nyligen, så hur vet du det? Och där handlar det om begreppet akribi, som är ett vackert grekiskt ord. Att man ska kunna visa eller göra fotnoter i princip. Alltså säga, det här vet jag eftersom det och det och det och det. Så att jag har på fötterna när jag säger det. Och vill du motsäga mig så går det bra att göra det. Men då får du använda samma källor och se varifrån. Eller se om jag har gjort fel någonstans och inte varit tydlig. Nu svarade jag blandat på den här frågan och ingenting. Tack Ida. Jag vet att bildning stillar viss hunger, men vi hinner med en fråga till. Sen så ska ni få lite mer fysisk näring ifrån här utanför där vi minglade. Men en fråga har kommit in till dig, Carl. Och den ställs så här. Hur får historien plats i ditt regeringsuppdrag? Åh, vilken bra fråga. Nej, men den får ju plats på jättemånga sätt. Alltså, dels ligger det mitt uppdrag att möta myndigheter, institutioner, civilsamhälle, aktörer som jobbar med den här typen av frågeställningar. Som, alltså det som mitt uppdrag handlar om. Och i det så ligger ju naturligtvis en stor del inom ramen för de historiskt orienterade institutionerna. Och, alltså, på rak arm kan man säga att det är en öppen inbjudan till er allihopa att ta kontakt med mig. Och så tar vi diskussionen vidare därifrån. Jag är jätteangelägen om ett historiskt perspektiv. Tack så mycket och tack publiken för alla frågor. Spara era frågor till runda bordsamtalen sen om ni inte får svar på dem. Jag känner att många magar kurrar, jag hör det. Evelina, vill du säga något slutord? Annars så, ja. Jag vill ju såklart säga ett varmt tack till Ida och till Henrik och till Carl. Tack för en intressant diskussion. Vi ses här igen om en timme, närmare bestämt klockan 13.00. Och det serveras vegetarisk buffé för alla. Och för er som har specialkost, gå till baren. Välkomna!